We don't stop until we break you. Vi släppte den som singel för ett tag sedan. Det är väldigt spännande att det har kommit så mycket reaktioner och att vissa har valt att beskriva den som pornografisk. För att vi, två unga tjejer, sjunger om sex på samma sätt som många snubbar gör. Det är magnet! Det är bara knulla, knulla, knulla. Och det är knullpunk och könspop och fuck, fuck, fuck. Det är till och med en som sagt helt på riktigt, på fullaste allvar, som skrev att det är magnet, de kommer aldrig få någon pojkvän om de behandlar han så här. På rikt. Utan en pojkvän, hur fan ska jag då veta min plats?